Sören Håkansson är stolt 50-åring med fantastisk sambo och mycket, mycket trevlig dotter. Det vet jag, för jag har pratat med dem. Så är det. Om jag säger konståkning, vad säger du då? Då säger jag synkro. Synkroniserad konståkning. Och vad innebär det? Det innebär att man är 16 stycken tjejer eller killar på isen samtidigt som kör. Mm. Men du måste inte förklara, alltså, nu tror man ju att Sören kör. Det är konståkningens lagsport. Just det. Men det är inte jag som kör. Nej. Men dottern är duktig. Dottern är duktig, ja. Du kan vara en hejare på att skapa triss däremot. Ja. Då kanske du spöar henne. Precis. Vi får se. Vi har spolat isen för dig här. Ja, tack. Varsågod. Varsågod, Sören. Tar vi den här. Jag kan ta den där delen så. Gör en Jesper och bara kasta iväg. Ja, precis. Mm. Vi har sett det. Jag vet vem som håller tummarna hårdast just nu. Jag kollar ut lokalen. Ja, men det är dottern. Ja. Om det går riktigt bra här nu så blir det körkort i henne. Aha. Det har du lovat, va, Sören? Har du trött? Nej. Ja, jo, kanske. Nej, kanske inte lovat. Kanske. Okay, förlåt, jag ska inte hålla på. Ja, precis. Göra livet svårt för det här. Ja. Bra start. Du är tyst, Sören. Ja. Fokusera. Ja, precis. Man vill ju ha mer än den där. Är det så? Tycker att den där är ganska bra. Men den är ju ganska bra, men jag tycker man får säga så, Sören. Det är ju bara Peter som säger att man ska inte vinna för mycket, för det blir så jobbigt. Ja, blir det? Ja, jag tror att lagom är bäst. Det är ett av de bättre. Men vad är lagom? Nej, lagom är typ 250 000, tycker jag. Lagom är... Ja, det är 44... 5 miljoner är lagom. Det är 44% chans. Men nu måste jag hänga med här nu, annars kommer jag... 250. Nej, men det är 250. Men det är 250 lagom, en kvarts miljon. Ja, är väl ett, okej. Inte illa. Nej. Ja, men det är bra. Ja. Stort grattis. Tack, ja. Grattis. Tackar. Lycka till med dotter och körkort och sambo. Behåll i den. Behåll i den. Ja.